Alex, vi hälsar dig varmt välkommen till Torns IF. Hur känns det bra? Det känns fantastiskt faktiskt. Jag har kommit igång nu någon vecka, så det känns riktigt bra att vara på plats. Vad gjorde att du valde Torn? Ja, det har ju varit, jag har ju varit utanför Sverige kan man säga i 4 år och har haft en kontakt med Kalle sedan i alla fall något år tillbaka, och jag har mött Torn tidigare under min tid i Helsingborgs akademi. Så, och framförallt det tillsammans med att det geografiska läget och min familj är från Lund och jag har min bas av vänner och så i Lund gjorde att detta blev ett bra val för mig. Som du nämner, du är ganska ung och du är redan utomlands. Hur vill du summera den tiden? Ja, det har varit en tid som både har varit upp och ner, men jag är ju trots allt född 95-23 och har fått se mycket av den stora fotbollsvärlden så att säga. Jag har varit proffs i 4 olika länder nu, så det är klart att man är glad och stolt över den tiden, men den är passé nu och det gäller att sikta uppåt och jobba hårt varje dag för att komma dit förhoppningsvis en gång till. Det du har lärt dig utomlands, hur kommer du kommentera det här i Torn? Naturligtvis kommer det ta lite tid för mig att komma in i allting. Det är ett välfungerande lag med jätteduktiga spelare och jag kommer in utifrån, vilket man förstås får respektera att jag inte har varit med hela säsongen. Men jag hoppas kunna visa med min erfarenhet och framförallt min nivå att kunna hjälpa laget på ett gott sätt och även med min karaktär och min ödmjukhet. Du har ändå spelat några matcher. Hur tycker du har kommit igång här? Bättre och bättre skulle jag säga. Jag är absolut inte där jag vill vara ännu, men det är ett ganska naturligt steg och man får försöka jobba med psyket, att inte stressa upp sig för mycket, utan det kommer, och jag tycker att lagkamraterna tar hand om mig väldigt fint och jag trivs väldigt bra utanför plan, vilket är en förutsättning för att kunna prestera bra på planen också. 2-1 matcher här i IFK Göteborg för en vecka sedan och Mjällby på söndag. Hur är tankarna inför Mjällby? Ja, mycket spännande. Jag har ju en av mina bästa kompisar, Mirza Halvadic, i Mjällby, så att vi har ju kört lite olika bett och vad och allt möjligt, så att det ska bli fantastiskt att spela en sån match. Förhoppningsvis mycket publik också. Kommer ni trigga varandra ute på planen? Ja, så blir det. Vi får se om han är på planen. Han har haft en skada nu, så vi får se lite. Men han är ju en av, i mitt tycke, deras bästa spelare. Så att det är nog bra för oss om han stannar vid sidan av planen. Vad tror du om själva matchen? Jag tror att det kommer bli en jämn, tillknäppt tillställning. Men såklart tror jag på oss. Och jag tror absolut att vi kommer få till en seger.